Elitseriehockey. Fler hemmamatcher än andra är Malmös vapen i kampen om en slutspelsplats. Trist då att bortastarka Modo kom på besök. Malmötränaren Per Bäckman var dämpad efter mötet med sin gamla klubb Modo. Trots hemmais förlorade Malmö med 4-2 och är nu mycket illa ute i elitseriens bottenskikt. Visserligen gjorde Henrik Malmström sitt första mål för säsongen i första perioden. Men sen var det slut på det roliga. Modo var effektivare. Peter Högards stänkare till 1-1 följdes av 2-1 i spel 5-4 av Stefan Öhman. Och ytterligare ett mål av Peter Högard i sista perioden på kontring efter slarv av David Petrasek. Pyro Alexanderssons Modo vann med 4-2 och har nu vunnit 5 raka matcher på bortaplan. I övrigt bara hemmasegrar. Djurgården Brynäs 5-2, Färjestad Luleå 4-2, HV71 Timrå 1-0, samma siffror Leksand Linköping och så Södertälje Frölunda 2-1 efter förlängning.